I hjärtat av Toronto står världens näst högsta byggnad, CN Tower. Går man omkring i Toronto som turist så är det även en perfekt byggnad att navigera efter. CN Tower ses bäst på kvällen när kanadensarna bjuder på ljusspel. Helt klart något man inte får missa om man ska åka till Toronto. Tornet invigdes i oktober 1976 och i samband med det så hade kanadensarna byggt in en tidskapsel som de planerar att öppna 100 år efter invigningen. Tornet har också ett glasgolv som besökare kan gå på och jag kan lova att det är en riktig läskig känsla att gå så högt upp med bara glas under sig. Att hitta till CN Tower är inte alls svårt. Det är nästan omöjligt att inte se om du befinner dig i Toronto. Lite fakta om CN Tower. Det är 553 meter högt. Antennen högst upp är 102 meter hög. Byggd av 44 separata delar varav den tyngsta vägde hela 8 ton. CN Tower kallas även för Canada's Wonder of the World.